Andreas heter jag och är med i festivalledningen. Patrik också en av dem i festivalledningen. Det är en lång historia, så jag kör en jättekort. Vi hade en härklubb 2003 till 2005. Sen ville vi, några av oss, göra någonting mer. Vi ville göra en festival. Så vi var två stycken som drog igång något som hette Helge O-festivalen. Sen 2006 var första året. Och nu är det helt plötsligt 2023. Ja, på den vägen är det. Men Andreas och company, de körde ju hela festivalen som en kompisgrej. Alltså, det var liksom bara en kul grej, även om det blir lite mer allvar. Men 2011 tror jag att det var som du, Andreas, ringde mig och frågade om jag kunde vara med på ett möte. Och så blev jag inkuppad i styrelsen där. Så att då var ju, jag tror det var vid den tidpunkten som det blev lite mer allvar från er sida. Så att det svarar ju på frågan hur länge jag har varit med i detta. Jag har varit med sedan 2011. För min del som bokar banden, eller gjorde du, i stort sett alla, så var det problem att heta Helgo-festivalen. Dels för utländska kontakter som inte ens kunde säga det, höll jag på att säga. Sen en annan grej var ju att Helgo-festivalen, det innebär, de förstår att vi har en festival, men de vet inte ens att det handlar om musik, folk. Så för mig var det den stora anledningen. Sen finns det säkert fler. Nej, men det är ju anledningen, och vi hade en slogan ett par år där det hette Helgo-festivalen Time to Rock. Och vi märkte ju också att många sa Time to Rock. Så det var väldigt enkelt för oss att välja just Time to Rock Festival, för att det hade vi ju redan använt vår slogan. Just genremässigt så har vi ju spretat lite genom åren. Vi har provat lite allt möjligt för att öka upp antalet besökare och försökt locka fler och fler. Det hände någonting under de senaste åren när vi märkte att vi hade väldigt många besökare utifrån. Man såg att campinggästerna ökade brutalt. Det gjorde ju att vi fick den här tanken att vi måste nischa oss lite mer och att inte spreta för mycket. Så det är väl den enkla anledningen. Alltså alltid när man gör någonting så vill man hela tiden bli bättre. Och bättre behöver kanske inte i och sig behöver inte betyda större kanske. Men när man gör festival så vill man göra det lite större kanske. Dels för ekonomi blir lite enklare om man har fler besökare. Vi har trogna besökare alla redan, men vi skulle vilja ha ett par tusen trogna besökare till. Ja. Man märker ju på de som kommer att de är mer kräsna. De ställer lite högre krav på oss. De kommer med mer förslag, bandförslag, bandönskningar. Det gör ju också att man triggas till att höja ribban lite mer. Och det är ganska naturligt att det är så. Målet har hela tiden varit att det här gänget på 150 ideella människor, som den här familjen som vi är, att vi ska ha kul och samtidigt då leverera ett musikevenemang som många gillar. När vi har nischat oss så här nu så ser vi ju att både när man tar in större artister så behöver det vara ett litet annorlunda upplägg. Man måste, som till exempel så har vi tre scener i år, vi har bara haft två tidigare. En del tycker det är bra, en del tycker det är dåligt. Men vi ser det som en del i den här utvecklingen att vi behöver bli lite större. Men
Andreas kan utveckla det mer. Vi vill inte bli för stora. Det är enormt. Vi har vår känsla alltså, som vi har haft med oss från början och den vill vi behålla. Jag har varit på en hel del festivaler lite överallt. Men vi, alltså innan, vad ska man säga? Vi gör den festivalen som alla vill gå på. Det finns alltid dåliga grejer med festival, men de har vi försökt radera, helt enkelt. Jag tror inte vi kan göra en festival bättre än vad vi gör nu. Och om det är så vill jag gärna att man får reda på det, så ändrar vi det till 100%. Ja, och storleken på festivalen är ju också en sån grej att vårt område här, det klarar ju kanske 10 000, men då blir det kanske trångt. Men det är viktigt för oss att det är nära till scenerna, att man känner att som festivalbesökare och som och på plats här, då ska man komma nära artisterna och nära scenerna. Och det har varit en sån grej från första början att det är viktigt för oss. Så att vi vill, den festivalen kommer inte till att bli gigantiskt stor. Vi vill hålla det familjära och vi lyssnar väldigt aktivt på kunderna. Vi breddar matutbudet. Vi är väldigt, väldigt alltså, lyhörda för vad de vill ha. Och det är ju det vi också vill ha. Så att vi ger ju våra besökare det de vill ha. Jag har ju en dröm, eftersom att jag började som punkare innan det blev heavy metal och innan jag började kalla mig hårdrockare, så är ju tänk att få hit Johnny Rotten från Sex Pistols. Det hade varit dröm. Vi har försökt, men det verkar till vara en seg jävel. En sån dröm jag har. För mig skulle det nog vara för utmaningens skull. Det verkar som att alla blir ovänner med män och år. Men här garanterar jag att här hade vi väl blivit kompisar. Så de skulle jag vilja ha hit. När man pratar med de som har varit här, så är det ju den känsla man får, det man hör från dem, alltså gör att man blir helt varm i hjärtat. Alltså här är en väldigt, väldigt speciell stämning. Området i sig, som är en gammal bandybana, gammal tennisplan, Folkets park, och så har vi slatt ihop det. Det gör att det blir en unik känsla här. Sen det familjära som vi har då, alltså med alla oss, skapar ju nästa stämning. Det har varit viktigt för oss att det ska vara gott om plats, inga köer. Det får vi också höra, att folk tycker det är skönt. Vi minns förra året när det var kul första dagen till biljettombytet, var det lite gnäll där, men sen gick vi ut i kön och snackade med dem. Och då slutade med att vi skrattade allihopa, alltså, för att lite kul måste det ju få lov att vara. Men annars är det en av de grejerna, att det ska vara gott om plats och alla njuter. Alltså, det är en fantastisk känsla här. Ja, jag håller med. Helt och hållet. Men det är precis som Patrik säger. Den här känslan av en festival är helt omöjlig att förmedla på sociala medier eller så här. Jag vet i varje fall inte hur man skulle kunna göra. Man måste uppleva känslan på plats. Det är därför man behöver komma hit och uppleva den, helt enkelt. Och samma sak där, banden såklart är ju jätteviktiga, och nu har vi ju en fantastisk lineup detta året. Men som Andreas är inne på, att förmedla känslan på postern, den är ju inte enkel. Så det är bara till att asa sig hit och komma hit och få känna känslan. För gör ni det en gång, så gör man det en gång, så är man här nästa år igen och nästa år igen. Så vidare vi inte tar hit dansband. Det bästa minnet vet jag inte riktigt, men det roligaste var definitivt när en kille kom fram till mig och sa att detta är det roligaste jag har haft sedan de draggade efter min svärmor i fel sju. Så.
Ja, det roligaste, jag vet inte. Men jag har en sån känsla som jag vill förmedla. Det var när Hammerfall körde sin avslutning på sin långa turné och inför ett stort uppehåll. Den känslan där ute när de körde sitt fyrverkeri, när de avslutade med sista låten och man såg liksom alla lyckliga som stod och tittade, den var magisk. Det finns ett band som jag absolut inte kommer till att missa. Och det är The Turtles. Det är världens bästa band, enligt mig. Nelly the Elephant. I've got asthma. Häftigt. Saxon har jag ju haft med mig ena sedan min barndom, så att det ska bli jäkligt kul att se dem här igen. Jo, de har varit här en gång innan, men de får komma varje år om jag får bestämma. Sen tycker jag det är jättekul att vi ska ha en konstutställning. Det har vi ju inte haft innan, eller hur? Baserat på en av våra artister som kommer hit. Tom G. Warrior. Ska du prata mer om han? Nej, jag behöver inte prata så mycket mer om han. Men just att man har en konstutställning på en rockfestival. Kanske inte, man förknippar inte det så mycket. Men det visar ju bara att även hårdrockare kan ha studielån, tycker jag. Alltså, ibland så tror nog folk att de är lite korkade. Men så är ju inte fallet. Nej, absolut inte. Du är ju hårdrockare och jag är ju hårdrockare. Du är inte korkad. Nej, inte det heller. Är det något vi har glömt, Andreas? Förmedla. Ja, något måste du ha. Nej, vi har nog inte glömt någonting mer än att man måste fan se till att komma hit. Det är dags. Har ni inte varit här innan så har ni verkligen gått miste om något. Se till att komma hit. Det är det bästa sättet. Så får ni hjälpa oss att förmedla den vidare till alla andra som också måste komma hit. Bara komma hit. Har man riktig tur så får man se sungen visa pungen. Tur eller otur. Ja. Ja. Se till att komma hit. Vi ses. 8, 9, 10 juli. Hej då. Ja, vi glömde nämna förfesten. Fredagen den 7 juli så har vi en begränsad del av området öppet. Och då kör vi lite förfest med bland annat Mats Ronander. Vi har Gasbox som är tributeband till Gasoline. Vi har släkten härifrån skogarna. Och vi har Bros & Collection och The Crypt. Ja, ni är jättevälkomna.